vi lyfta det till rullen på en gång. Enligt lagen ska de få hjälp, men Sveriges kommuner betalar miljoner till privata konsulter för att slippa. Det är en förhållandevis liten grupp som äter upp mycket pengar. Du har sagt på en föreläsning att jag har trott på ett solidariskt samhälle. Man tar hand om de som behöver det. Det är borta. Avslag till varje pris. Kalla fakta. Söndag 7:30 i TV4.